Ja, hej Gunnar. Äntligen efter faktiskt 1,5 år så ska vi försöka ge dig några melodier som du vill ha. Nu får du förstå att detta är på en repetition så att det är kanske mycket som inte klaffar som det ska. Men vi ska försöka göra vårt bästa i alla fall så du får någorlunda uppfattning om melodierna. Och vi ska börja med den första blir en vals utav mig själv och det är kanske de övriga här också mina egna melodier alltihop. Men den första heter Nylidenvalsen. Och de som är med och spelar så är det dels en basist jag har som heter Åke Blom och en gitarrist som heter Ivan Olsson och en batterist som är från Göteborg men boende i Stockholm och han heter Sven Olsén. Här kommer en schottis som vi kallar för väckaruret. Thank you.
och så blir det då en hambo, och den kallar jag för Solna hambo. Här kommer en mazurka som heter Vid källan. Den har inte jag komponerat, utan det är en kille som heter Gustav Granqvist. Om du kanske har hört talas om, så har de skrivit i noterna på Sonora Vid källan vals av Ivan Telmé. Men nu ska vi tillrättalägga det så du kommer ihåg att det är Gustav Granqvist som har komponerat melodin, och det är en mazurka. Här kommer den. Thank you.
Och så byter vi om och tar en vals och det blir Stenlövsvalsen. Och så blev då polka på det och den heter Glad i hågen. Thank you.
kommer då en vals och den kallar vi för Spelglädje. Och nu kommer en hambo, en kväll i byvattnet. Så spelar vi upp Lindövalsen.
så får du en polka som heter Fnitterpolka. Ska vi spela en melodi som min far har komponerat, och som du vet så heter han Jon Erik Öst. Han kallar den här melodin för Meselejöken. Som du hör så spelar gitarren en melodi och jag en annan, men det beror på att det är två fåglar det handlar om. Det är en gök och en taltrast. Och jag får väl vara gök eftersom gitarristen är ganska talträngd utav sig, så han får väl låtsas vara taltrasten.